också. Oh!
Framåt sa du! Men jag kan fan inte det här. Fryser ihjäl. Fan. Som sagt, det blåser inte på fräsen. Det suger. Går det inget bra för den? Det går aldrig touch. Det går riktigt dåligt. Det är inte på vår gård. Vad ska jag inte göra? Thank you.
Alltså. Vill du vara med? Ja, jag tycker jag. Men jag står här. Tackla ner den nu då! Det är viktigt.
Det är ganska bra. Vi hittar ganska bra i
kan du slå av nervet. Det är alls som förra året om man säger så. Det var inte. Oh!
vi med 7-0. Vi ser om det är mörker. Ja. De håller koll på det här, de var lite efter de håller koll på det här, de intervjuer.